Wat komt het heel lang tijd? Ook een laatste recap is dat weer. Laatste recap is dat weer. Want in de samen hebben we twee nog speciaal gesten. Wel een speciaal leer, zoals. Twee speciaal leer. Hey, wat is hier? Is goed, maatschappelijk om mensen over? Ja, dat wel. Die kort. Nu zeg ik. Ik denk dat het is. Het is democratie en zo'n stal. Maar dat fucking. Want het is zo oké dat ik. Het is wat deze dan van de casting couch voor midgets. Dit daar, we daar veel kort, maar het is wel wat nou weer. Hey, op pakken. Waar ben je, mate? We daar een battle, we dat la. Je weet, ik heb niet dat ik dat heel toch, maar. Ja, ja, zeer goed. Ja. Ja, zeer goed. Die bieden ook het. Goed. Onderhand. Kan alle room. Ja. Yes. We ver tagger jacknen. Het is recap, of we ver tagger jacknen kan. Kan battle er. We daar Alfred, Modler, Ongenern en Marius DC. Marius DC. Han kjeller vi dødt, nå er det sånt det. Kjenn til før skrappere. Is det bare fjol? Fjol. Jeg styrte fyrt at jeg får av Jakob Rane. Ja, fjol. Jeg reiser med folk her. Ja, han er enda ferdig. Jeg spør han reist, alle familiene som. Så, altså, jeg omvalgte han så, at du vet. Ja, ja. Jeg begynte for han å drippe meg. Ja, ja. Det er jo også bare 100% at det er Marius DC bedre enn papen, jeg tror. Å, fjol. Han steg jo. Jo. Han vil ikke gjøre det godt. Kan vi si? År er jo år innan du mer, år er jo år innan du til. Ja. Ikke godt? Jo. Et eller annet mitt. Hei, hei, Jim og Rost på brev. Ja, det er det. Ja, vi tar som sagt vi tar Marius DC. Ja. I moder Alfred. Alfred är väl jag den kan trutje battles nu. Okej. Han var ju attlar. Han var ju attlar, ja. Han var ju alltid tror jag. Han var mod jag grann. Han vann jag. Han vann jag grann, ja. Han är väl. Vi ser långt här en mismatch till att Marius DC känner ut. Så Alfred är en fyra mån, han kan köra på träck och personliga tja Marius DC utan som han vet om Marius. Men Marius skal kan gjøre, men vi vet ikke. Ja, en eller annen som heter Alfred. Men han vil nok se Alfred. Ja, og det er han vil se Alfred mot Tveimo. Her tar Bayer, han var granske Alfred og snakket. Men vet du. Jo, men det er vi som skulle stemme på han, ja. Ja, det passer. Ja, det passer. Så faktisk kan man si at det vil ikke han se halte vi Marius. Altså, av Brian, ja. Av Brian, ja. Ok, ok. Ja, ja. Så Alfred er underdog, ja. Ja, til ja. Vi tar Ruim, vi tar levering, opptrakken og kreativitet. Kreativitet. Ska vi bara fälla sig snabbt? Ja, det blir kvar bra, ha? Oh, här är den som vi. Fuck här. Det här var en stor kväll. Här vill jag ha Alfred och högre sida. Ska du ha? Han minner om rocklärare, tror jag. Rocklärare? Morstad. Och Marstan var inte cool, fit för men. Okej. Han var inte bättre för. Alltså Alfred Hever är med Birger. Han kan bära Ivrost. Ett fucking problem. Han kan bära Ivrost. Om vi när banka på. Okej. Det var så ja. Men han kan bära på den. Sorry. Han som är nice med Rockler också är bra då. Det är svårt. Så vi tar. Spela brötter. Alltså, är det en jolla man har kostym i här? Oh yeah. Ja, ja. Men jag jobbar ju för gott där, va? Vad betyder det? Han är resten, han är resten bättre. Han är makten. Han är väl... Ja, jag vet det. Han är utmanat. Är det däckservice-makten? Ja, han är utmanat motorkörna kan jag finna. Han är Atlas, han är. Ja, det är så det. Jag är med över förbindelagat. Okej. Så är det också. Marius DC är en annan film. Ja, och det var inte för inside. Han är juka och plava hissa på föran där om man släppa in. Ja. Att battla Lucas sen när var tjejer och gamla. Ja. Han är stoppad han vill för onkel. Ja. Det vill säga han är bridge och touch och är alltså bridge. Okej, nu är vi klar så. Han skulle lucka kaffe med. Det är som att det är veckan när man lovar ut om vet sånt där. Runt där. Det är fucking klar. Ja. När John var ens klar, måste väl ju vi. Nej, han sa så sjukt. Det var hit alldeles bara. Point. Nå, han vill jag ska säga. Ja. Alltså han hinner några fyra månader. Ja. Ja, så mån. Ja. Ja, whatever. Ja. Yo. Let's go. If I can bond the shutter out, ta allt i handen är värst stångt. Till så då, kom vi där bruk för en ordentlig DC illtångt. Hej bara. Ha det gott. Bara DC. Bara DC.
lägga skott till bara. Maja Stisi, Bardisi. Bardisi, allt det är annars klart gjorde väl. Ja. Mm. Ja. Han var nästan mot dörren mot Solon. Jag också, vi ska ha en färg på allt. Jag ska ha en kuppa till battene. Så ska det vara Bardisi. Bardisi, kan du ha en affär? Och jag måste säga att det tog mig att låta att säga ja. Mera vänner vid Korni KVF-ens lä. Men jag säger ja. Och det var inte personligt. Det är faktiskt way later att jag fann att jag skulle battla en kickstand Kjellberg och han skater. Men jag hörde att jag ska battla det. Jag är researcher och lite. Men så också, alltså fan, han hör att kicksa heiter. Alltså rappar han under förrjön, you know. Silver Junger, han gör som en fucking konger. Alltså shot Young Brazy vid en sån namn när han kommer vid Jay-Z. Shot Svenga för det hög som ett ordentligt hud i handen. Alfred, så jag ska fucka där med namn. Easy, är spot on. Marius DC gör som en certified bad man. Alfred gör som en tannare till Batman. Här sa dommar orda. Att det är orda. Sofistikerande. Och Jackson tomt. Orda. Alfred, bat. Tänna inte Batman eller Alfred. Det gör han, ja. Så vi där var... Jag misstår inte faktiskt ens under en nivå. Helt då? Ja, alltså för öjla sofistikerade. Jag vet det, jag vet det. Men jag också, han var en veteran MC i sån här gamla och graje. Men tar jag sa han såhär battle, säger han I fitle tv when saw you. Whoa! Vad fuck är det här? Folk kommer för att söka en lyrical murder och ständ där och smylist vid en grån och du flirtar. Alltså, vad fan? Så må jag säga, så må jag lägga säga, you know what I mean? Är under artan och är om att få Adam och så chilla där sen vid den här tjänstliga chikanen. Här sa Adam var mega. Det är gott att göra det. Här sa Adam mega. Jag hade ju fattat det. Jag sa inte att jag hade ju spurslat på fyra om att komma och vi var kanske som driva om vi allt som någon sådana gav. Och så kör man ner och sidor kör. Han brukar alltid. Jag brukar alltid. Jag sa inte att han var först. Han väljer på först. Valbyst hade rent tomt så slår platten i kronor. Och vinnaren här, han väljer på först. Han vet det från först, och det är nog så till att när du har freestylat, så då är det svärre. Det som han gör i S-fören är att han för först och säger i stinget, en sån 8-man, eller 7-man. Han säger några ting som, jag är junker, jag är tvärd. Ja. Och Alfred gör det här vanliga att han säger också vid Staffan Morsen i Tjaffen. Det var fler gör det i stinget. Alltså det som du säger är att det faktiskt att han också räknar ävåtnar han arm vid att säga. Ja, det är det. Det är det tappast. Hvis man tycker att den förvärande Alfred battle så gör han faktiskt det här. Och jag har ett tipp att rätt till att det irriterar mig ytla. I Shramset håll Tupac vers ofta du hör Tuja spittla. Om du helst han en goer MC där Klosters lustar. Han tappade nästan mot Jakob Ränna och han rappade bara morstar. Att det är ju så jag sagt för jag Ränna så. Att det är så typ. Sorry, Ränna. Alltså, om man säger att man blir med och till är det faktiskt rättliga synd. Alltså, hur så ofta möter du en Alfred-fan som sprider till om myndiga? Sten säger det också, oh, Alfred, respect London Drunchen. Men för Eilir, utanför battle rappers, så Unchen! Alltså, det som jag aldrig ändå säger är väldigt motlätt. Jag säger Marius Dissi och jag har paddlat någon tid. Och det är så... Motorist är väl inte väldigt glatt. Nej, jag vet inte om det är här. Här följde han sig ordet hemma. Följde sig hemma. Ja, det visste som att han mest. Jag syns till att Karlsson. Ta vi vår i arbetet och jag visste att han kom vi. Aksom, och det var inte det vi hade nervositet, det var över. Men jag syns till att han nu bara rappar av enskån, inte att det här. Ja, det är det. Alltså han droppar som första förskar sang, alltså. Korskänd. Det är sövligt. Så det är fint, ja. Så tja. Och den är förskar. Så Lujas vill ha synder, you know. Men det är såhär ett deep jab. Han lyssnar mer och mer om 2 år post-rehab. Så säger jag att det är för personligt och äter sig en backpaddle, men pop mig ner i boga, pop och tunn i en rap-battle. Ja, det
så är hon väl. Vet du, om Karl och din pappa Charles Alfred, det är vunnen sån. Ja, alltså jag vet ju pappa Alfred är. Titta. Och kom och ta oss en battles. Till med damer att klanja. Men Chris Grau, the first hiphop, tar sig av Horsten, Sanja. Och jag vet att dessa är illtångt. Till flesta battlar ner tipptopp. Men en kvider för som skralar man suttar kviden ur er mun är en inte ordentligt first hiphop. Till sen utdaterar kloner. Gingen ut av kursen. Adidas jackar och skateboarding. Till är en gangster i fursen. Du ser snack en gangster, du ser en chipsmaver, en Joe Schmo. Tar i runs to battle Jakob Rana, till tutt nivå är så low. Skilt du alltså? Ja, man. Skilt du alltså? Du ska se den där. Du ska se den där. Han är tajt. Här är vi en som är så low. Ja, Jakob Rana är battle en som är så low. Så ser jag till runs to battle Jakob Rana, till tutt nivå är så low. Hon och skål. Okej. Jack and Tom. Jag måste säga något. Han är så sharp att folk fattar att man lyckas in och sattna till folk som är där i gearbot. Vad var det? Han tittar på. Han är fucking, ja. Hardcore. Och vi kommer börja rappa några få minuter så checka dig att stopwatch. Teater Guzman går psycho, Alfred Suckscock. Vet du det? Ja, det var bara stis i. Kalla vet en två är. Jag må för jul. Du må för jul. Fuck, jul poncho. Ja, ja. Det är allt viktigt det jag får. Det är vi, det är mancha. Gammal är han? Aja. Är han blivit? Han är blivit aja. Säger han det? Nej, här säger han en under aja, säger han det? Är det kan säga. Hvis vi tog oss vekk fra alt der og alt rocksarbeid og alt, hvis vi tog oss bare en runde innenfor battle rap, iltongt, hvordan ligger han? Kan jeg si ærlig, det som jeg ser, og jeg ser mer eller mindre opp, så det by far det beste. Det beste? Ja, et muntvits. Jeg er lukker gjerne det beste. Ja. Du strever det. Skal jeg sette maten til hyggelig til Jakob? Jeg er aldri, Jakob er at nøklot er hekst av noen man kan komme. Jeg er aldri, Marius. Men så veldig hyggelig at jeg som gjør, etter Jakobsen, så han hever da flawless atla min. Men det er aggressiv. Det hever Alfred Eisne. Alfred er Eisne her oppe. Det är det verkligen. 100. Alltså, hvis jeg skal si en vega som er sånt, som attrat her, som vi snakket om, at vi mer styrs i. Hvis Alfred er bare en eller annen random for, som jeg kjenner han så ikke, men han skal være fitt og sånt. Men Marius har ikke arbeidet vi, han kan ikke ordentlig affære etter noen ting. Altså, det lømmes hvis han, hvis man affære etter Mitchell, etter Jabriana, etter Tikkumbaun, etter whoever, så kan man, her så rene ikke materialet man kan arbeide vi. Materialen er så, han är rönt sig, men utifrån att de ingredienserna hade han nu kokat en öra snöggare. Men det ska du bara skänka förnäck ett, Luga. Det här måste jag avvarska förnäck. Det här måste jag också vara Luga. Det är att det runt inte har någon som helst, bara en vanlig runt. Man ska inte sympati för förnäck. Då må det Alfreds runt. Jag också bara heter smadrunkar. Ja. Att han har fått kredit för det. Alltså med honom, hvis vi ska säga det. Ja, alltså, åtta livar. Gjärd han sjukt jävla. Alfreds är inte som han smadrunkar, så han är... Men nu är det topp för andra som Marius. Ja, det är ju datter. Kan du utmynda mig? Men vet du vad jag Alfred? Slätt inte. Men Marius gör det gott. Ja, jag har det gott. Du vet hur Eisen har gjort det gott förutom det, ja? Det är som är den här och jag lever... Lever så ofta. Ja, ta pass här. Illtångt har vi galdande faktiskt Arne Tifor gång på. Det här var av Vötlund. Det passar ikke. Jo. Det passar ikke. Det en sånn sykespill. Det du fortalte meg. Ja, det passar ikke. Det kort ut. Altså, alt var at akkurat du begynte å spille noen andre menn som tog et. Og syke ikke noen annen nye. For at jeg gjør den av her, og han var om og han. Så du sa, hei, shitface, jeg vil se om mamma til nå. Og han mener, jeg vil se om mamma. Og da er jeg vil se om mamma. Ja, jeg vil se om mamma. Det visste du. Okay. Lorsdan nu her, Bajen. Det heter kanskje at du møvelegje. A mumblum cheese og skora kassar i rubelegje og ikke din høveslegje. Seriøst, Bajen. I old school, så da baskar. Lapp meg vise deg hvordan du bumpe opp klaskar så harst at du smaskar næst før du mumblar om cheese og skora kassar. Hette luttla heldig seriøst at han er en stor pisseling. Jeg vet at det er absurd at jeg gikk rundt og spurt,
Men piltre manglar en 1 centimeter till morst. Så låt mig fortälja dig vad fuck failar. I lust efter rakt med att låtsa med till pappas och steinar. Du är jotaren MC Einar fuck du svajmar. Ja, det går. Rymmässiga stannar, eller skydda, rymmässiga är det nekmar och du har ett upphöjt. Här bara. Ja. Det hade jag. Och han färger, han flowar marra ut alla tur. Ja. Måntill marra, så han stäcker från kvar linjerna stället och sådana här. Ja. Ja. Nu måste jag valta att det är något så långt. Nej, jag vet inte. Jag huxar bara att det här som Marius kom vid, var Marius som första kär. Ja. Ja, det är så hårt. Ja, ja. Det är sin pisslinga jokes. Ja. Ja. Svämmer det steiner, svämmer, tajner, ja, frivillig, färdig grej. Men han är faktiskt, vet. Det passar. Men det kanske bara något smaka att göra. Ja, det är aldrig, jag följer att det är mer rapp i det här. Ja, men det har ditt bett kyl på en egen för. Ja. Ja, kanske, jag ser. Jag flyger mig i ilsen om jag inte ser det. Yes, okej, like that. Så, bam. Och du fucking nöjd. Han tog läggsätten och så tar han på smaska igen. Han grindar i punchen. Jag går inte ihåg att du måste. Jag flyger mig i ilsen om jag inte ser det. Fröken 5 år när fyra ska pissa det så åker sissa med nu. Du är kär i lorsen och du papp. Han färre klapp. Fuck ett ängstrap, det är för latt. Hette rent först och svagt, spukt ut vid all makt. Så jag är den lilla fuckaren. Jag flashar mina skills som en fucking rockare. Left, right, left som en fucking boxare. Och du tar ut som en stony ass blottare. Seriös, Marius. Tag oss en lilla fake asshole-general som du beställt online av www.rosoki.com. Vi har 40% avslottren. Jag har vi checka. Ja, det går. Se jag måste. Plus är så där. Det är så 40% alltså. Ja. Det går. Hade det inte varit fighter då, man ser hur så grävt vad det är. Alltså det hade gått. Hade checka grad chip då shit då. Hade gått. Hade gått. Gott och klippt jag att har med släpp mikrofonen. Fattar ett arbete. Seriös bro, flasha 2100 kronor Instagram. Hur se fuck att la du nägande jag klarade? Instagram. Hur så var det pappet den äter? Jag glömmer alltså han äter. Jag sa att du snackar om sperm och analsex. Nils Unne Dammer den äter. Fuck en tärter. Fuck en tärter. Han snackar som en glasht, han borde vara barter. Partisis på de gay jokes och han blev särter. Så det är inte löj att du är så illa lärter. Men pappa du är... Jag in innan honom. Ja, för att fortälla. Det var nämligen ett issue. Jag skilte det inte. Nej. Att nåt det här skulle få ett partis. Ett partis var så förbannad för det. Ja, det är mega. Ja, och så knappade det. Nu är det politiskt korrekt. Jag vet inte, jag fejlar den såna. Han fick en fullständig kyststorm här på en. Ja, han fick en hejdablöjning här. Stolta nämnt det. Så det är fejt han tog då. Ja. Så. Ja. Men nu är jag faktiskt enig nu att du kommer in i runderna att början är värda sin pisslinga jokes och sånt. Ja, det var de. Inlär inte vara osomdäck och allting. Han är fuck ett upp på game. Ja, nu kommer han, ja. Sitta in i sånt. Du är ganska så spännande. Jag tror att det är vid Instagram mitten nog stort. Jag vet inte det. Jag vet inte det. Jag vet inte om det är cover eller ett land. Det är ett land under mynt. Jag vet inte om det är mynt eller single ett land på Instagram. Dollar. Tack fram, för helvete. Tack fram. Vi penko. Allt för typ halvt. Flasha 2000 och 30 kronor på Instagram. Bra intresserad också. Här uppe tänker jag också. Nej! Nej! Helvete Marius! Kan du visa att du vet när du borde visa? Nej, jag borde visa kameran. Nej, det var inte. Tack så mycket. Ja. Money, guns and bitches! Partisis på de gay jokes och han blev särter. Så det är inte löj att du är så illa lärter. Men pappa du ska inte få några ärger. Så är för jag pissar av dig för det är det för. Lytle mun, jag spelar vittes som en Oliver Jervias svun. Du har slukat fuck som tar en bumser vaknar upp och manglar sig brännebun. Jag säger vad jag sagt er, du vet inte vad fuck rapper. Ingen väver efter, du är ballstyp och region är ratter. Så dansa nu till Alfreds attacker.
I dick släpar jag och Branna, dick släpar jag på en hattler och gissar kalter. God vet du vad fuck jag har gjort och då jag ser mig alltid. Det hade svärt att det. Ja. Jag bara sprutte så där runt till att säga jag är inte du man syns det chikande. Ja. Hade de väl också väl. Mm. Jag vet inte hur jag ska dicksläpa och dicksläpa. Dicksläpa och dicksläpa. Pistlingar fixar. Ja. Det är hade vi först blev det inte infantilt så att det blev. Ja. Tanju med helt den här tar sig om Instagram så han är fucking spot on. Så chimmer det pistlingar. Jag hoppas att du gör det här. Det gör det här. Men ta en gerd, och ofta han gerd, så gör han en sån fyra att visa till rap. Då, mm. Till att nekv och gälltångt har vi stävit ett gerd att land till alla. Jag har bara tagit tårar för att banna världen ner när jag går ända. Så jag sitter bara. Du blir ju. Jag får bara. Jag kommer att säga på tio, du vet minst från fyra. Jag går till skolan och säger på tio. Man blir där bänken. Och man blir där statväg. Man ser statväg. När man går till Västmanna, när fem minuter säger på tio, man är nästan gäst. Men du vet, det så. Jag syns jag kräna bra. Oh. Det är du. Jag fick det här som var. Aj, han har fått bull. Ja, det är så på alla fötter. Nu går jag då. Men, nok best att jag sia. Den där lilla bitchen här, hon spöjde bara cheap thrills och gömde sig som sia. Låt mig ända där vi stöjde. Jag inser att gå och öppna vid tunn och rätt löjven. Da dævren endelig kommer her to for løyte, byt så pøyna ute, og fyrir godskjeld blir mannen bruka høyte. That's where we are. Anna går rent. Anna går rent. Ja, det var godt. Ja, det var ikke slags går rent. Alfred fred å, tror jeg. Kom vi stekke enda her for alle, gøy? Jeg vil gå rent, hvis det var bodd sammen der. Låt mig ända där vi stöjde. Jag inser att gå och öppna vid tunn och rätt löjven. Då dävren äntligen kommer här till för löjte, byts och pöjna ute och fyra godskjöld blir mannen brukar höjte. Alltså det är väldigt viktigt att gå och ända. Det är det här som sitter rätt. Det där var minst. 100%. Ja, det är snitt. Jag har nog glömt vad Magnus sa. Det är sådär. Tack och väl att du ändrar när vi har minnas ansvar. Alltid så. Hvis Mario styrir det brak i enden, så er det her vi tar med man mitt. Jeg minnes legge passasjer til Mario. Jeg held det var øyre god. Men jeg skylder faktisk ikke enden til Mario. Nei, det kan gå bedre. Det han sier også vi... Stopp og at du kan. Han sier Psycho og Alfred Sakskak. Jeg vet ikke hva det betyr. Altså Psycho, det heter ord, ja? Ja, Psycho. Psycho-ord, ja? Men jeg vet ikke hva Sakskak. Er det her kanskje et annet slags ord? Kanskje, jeg vet ikke hva det er. Sagt jo, nei, jeg husker bare punchline-en, at jeg må ta med over okker skjermen henger i, da. Jeg har aldri fast, jeg har aldri mer, som er også du som sier, nekket det mest som fiskere vi har haft. Og sammenlagt her ganske at han beste battene i brug. Jeg har aldri fast. Er vi der? Nei, jeg har aldri haft nekret faktisk ordentlig her oppe, men jeg er enig, jeg heter Adam Halko. Jeg hadde aldri til en loks nexus torstø. Är man i halter man på något lunch typ. Oh nej you think. Som du säger, pisslingar jokes och sånt som faktiskt är som fittlar. Yeah. Men alltså döms vi tar ju Instagram fram med att det går ett mega plus på det. Alltså ja. Och här är starten. Och jag sa att vi alltid då på ordla väl. Att han nämnde det. Det är inte just det och de det är det så onda. Han räcker det inte som vi vill ha. Ja. Alltså akkurat man han tänker leg session till Marius, han kan upp och skickar ner en löte och så tänker han bara, smack. Alltså jag vet inte om underhållsvirven som störst är, men det är att det är ganska mer kända personer som rappar, så är underhållsvirven som större, alltså för det är fjölterna till att du kan. Alltså det är du var kända, ordentliga. Det här blir ju kända till honken, det blir så ofta. Det är det som är, men alltså bara beväga sig av scenen. Alltså för ut till fötter. Det är som jag vill och systrarna så Louis vet inte. Tänk en gång upp där och vad är det? Tack det vill jag. Men jag hade faktiskt aldrig tänkt rädda. Jag hade Marius kom mega harsht och genialt i sån här. Alltså jag är pisse spänt på sidan den där för. Men jag hade jag var för nek. Du undervärderar till att räka ett kväll. Ändå? Ja. Marius vill att
kontakta alla. Mars Knusson. Alla fakkaskulan så här. Ja. Alla kända folk från Londonskolan där. Det är att stämma. Ja, ett Londonskolan var det. Ett Londonskolan var det. Ja, men det vet som är panelen fast. Nå är det inte jag kommer när det femte stämma. Så då vill säga att vi svider 2-2 här så där kommer. Är det visst med avgörande? Ja, för helvete. Nej, det är väl en sida. Men jag ska elda nu bara och Alfred då är det så det blev inte to är du shit du fucking aha han kom in i the game här men vi ska kanske är alltid att gå nu eller där sen nu nej nej vad säger du sig att det jag börjar jag ska men jag också vi ska ta Marius i rushes moment är det att han är här jag hade en bryr starkare och ända vägare och hin bryr jag hade horribelt och ända kanske så starkare ja belaste ja ända starkt nog stod läs när jag sa lite shock faktiskt det där det det var ju vad för lite bra det då bara så och då finns det någon i attra själv men det är okej jag brukar ja en sån la novera vi ja la novera come on man jag väljer att sätta mig in Alfred det är faktiskt mest innanför pjösen, alltid inte bara innanför kriterierna, men Mara tar det i halvdelen att han är Mara konstanter vid Kossian, spottar Mario så. Men också där det där USA, det är ju det där som har filmat med Ingsta Church. Här vill man så se att det som alltid gör i hans där, alla hade ganska inte har spelat på via stålarna. Här har alltid varit ett långkrig med ens lön i Charlfred. Här har alltid Marius kämt med Mara, koreafer. Ja. Koreafer han inte är så fyrt det där fast. Vad tänker du rymmen och sådana grejer så har alltid där bara lite något på samma ställe. Yeah. Alltid ego shit. Kreativiteten. Fuck Alfred Hallam med det på Instagram tänkte där bara. Det är sjukt lätt. Alltså det är ta du så kom vi att säga. Det var mer. Ja, det är det. Ja, det är det. Det är det. Jag var inte att det så som helvete. Alltså jag rockar vi att i heje. Alfred inte hej teacher det här. Så heter vi bara. Är det Alfred? Ja, jag måste tacka Alfred. Oh, fuckity fuck, man. 2200 kronor är inte gangster. Lugga som tar tärk på mig, vi har fucking Berlingo-bil här. Det är inte Berlingo, det var en Nissan Qashqai. Det är fucking loud, right? Vi går fucking Instagram, två är rätten jag gått. Men det är som, jag händer fast i ändet till Marius. Ett mynditje, han tar sig av kameran som en av dem. Einas som gör det. Tui för Maridici. Stämmer det? Ja. Välkildan. Jag håller det cool. Jag håller det rojaner att det får se Marius i snö så vi liksom får hitta opinion på. Så det är alltid okej. Och vad ska det att det är alltid därför känns det bara backa 50-50. Jag kunde få på alltså akkurat smash på dig. Har det fast förbannat lite av det. Jag hade en Batman tjej. Jag vet inte hur hosting grall börjar ju. Han säger Marius DC är som är certified Batman. Alfred är som är där är ju Batman. Ja, det är jävla gott. Det vet jag aldrig om. Alltså du är när Alfred kör bakom en mega onsa. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Vad har faktiskt tagit för Elton dessför? Vi kör. Det enda vi har bratcha. Nästa för kom vi sen Mario Catering. Det är Dennis DC. Ja. Det kunde ju bara fullt chans. Du måste för nästa som om att det är som blink blink alltså. Kom vi gå med att ha för kameran. Så där så där. Ja. Fight stolen oss. Oh, fuck. Du sitter bäst. Ja, jag sitter helt bäst.